Jag vet ju att personer med diagnosen liksom kan tycka det är jobbigt så här med beröring, men jag älskar beröring och tycker typ det är mysigaste som finns liksom. Hej, jag heter Jesper. Hej, jag heter Adrita. Vi ska svara på era frågor om autism. Då ska vi se här. Hur smart är du? Det brukar väl sägas att folk med autism har hög IQ. Ja, jag har också hört det. Men det är väl liksom lite det här tror jag med att man kan liksom gräva sig ner i väldigt specifika grejer. Vilket gör en smart på en viss sak liksom. Men det innebär ju inte att man är smart på allting liksom bara för det. När jag gjorde min diagnosering så gjorde jag ett IQ-test också. När kvinnan sen väl berättade resultaten, då sa hon: nej, det är normalt. Och då blev jag lite ledsen då faktiskt. Hur är det att dejta? Dejtar man oftast folk som också har autism eller folk utan diagnos? För min egen del så har inte jag dejtat liksom någon med liksom just den diagnosen. Jag kanske haft andra diagnoser, men alltså det är ju inget jag bryr mig om. Alltså jag bryr mig mer liksom om personen i sig liksom. Min preferens skulle då vara någon utan diagnos. Och jag vet att utan dejtingsammanhang så krockar jag med folk som har autism. Folk kan vara fyrkantiga på sitt sätt och så kan jag vara fyrkantig på mitt sätt. Jag skulle hellre vilja hålla det utanför dejtingen därför. Vad får ni för känsla när någon plötsligt rör er? Alltså jag vet ju att personer med diagnosen liksom kan tycka det är jobbigt så här med beröring, men jag kan väl känna lite själv att jag är precis tvärtom liksom så här. Jag älskar beröring och tycker typ det är mysigaste som finns liksom. Jag håller med. Vilken är den störigaste frågan du fått? Den störigaste frågan jag fått är nog: vad är ditt specialintresse? För jag har inget. Vilka sociala situationer tycker du är knepigast / svårast? Det där är en jättesvår fråga. Det var liksom så här mer när jag var mindre och liksom så här träffa nytt folk. Jag har väl blivit nästan en så här nörd på kallprata. Jag tycker det är ganska kul liksom. Men när jag var mindre så tyckte jag det var jättejobbigt. Vad ska man säga nu liksom och så? Jag får ofta höra att jag är ganska monoton. Det vill säga att jag har inga tonförändringar. Och då har folk svårt att förstå om jag skämtar, om jag är arg, om jag är glad. Och det försvårar väldigt mycket för mig. Jag har haft typ samma ton i typ 10 år. Så att helt plötsligt behöva ändra på det när andra människor slipper tänka på sin ton innan de talar. Då känner jag att det är något fel på mig kanske. Gillar du anime? Nej, det gör jag verkligen inte faktiskt. Det är någonting jag strikt gillar när det kommer till film, serie, spel. Jag kan bara hålla med. Absolut. Förstår du ironi och sarkasm? Jag tar saker väldigt bokstavligt talat, det gör jag. Så ibland kan sarkasmen missa mig i text. Men jag förstår den mer via tal, för jag är väldigt sarkastisk av mig själv. Alltså jag har ända sedan jag var liten tyckt det har liksom varit väldigt roligt att titta på så här humor och satirprogram och liksom även läsa så här satirtidningar. Så jag tror väl helt enkelt att typ jag har tränat upp det att jag förstår ironi och sarkasm ganska bra för att jag utsätts för det hela tiden liksom. Och jag skulle väl själv säga att jag tyvärr nästan utsätter andra för mycket så här ironi och sarkasm helt enkelt. Hur känner du dig när folk skämtar om autism? Alltså jag har personligen själv liksom inga problem med det, men jag kan ju förstå människor som inte tycker att det är roligt. Jag är en förälder som jobbar med barn med autism. Så när folk skämtar om autism nu för tiden blir jag väldigt sårad. Inte endast för min skull men också för deras skull. De kanske inte kan uttrycka sig lika väl. De var inte lika högfunktionerande. Och jag spelar mycket datorspel och där är det mycket skämt om autism. Vad händer om rutinen rubbas? Har förstått att det ska vara samma rutin om och om.
Det var lite konstig fråga tyckte jag. Ja, jag kan väl förstå frågan faktiskt, för att en del med diagnosen kan ha väldigt mycket rutiner, men jag själv är en väldigt orutinerad människa, måste jag tyvärr erkänna. Det är väl snarare frågan om jag inte borde ha mer rutiner, kan jag känna själv. Och där kan jag hålla med. Jag har inte heller så mycket rutiner, men däremot kan förändringar påverka mig stort. Är det svårare att skaffa vänner? Ja, det tycker jag att det har varit, och det är det fortfarande. Jag känner väl att det kanske var svårare när jag var mindre, men idag liksom så går det väl ganska bra liksom att hitta nya vänner, för att men jag försöker liksom vara social och bara vara mig själv liksom. Kan man jobba? Ja, man kan jobba. Vissa kanske har svårare liksom med jobb än andra med liksom diagnosen. Men för min egen del så liksom jag har lyckats väl ganska bra liksom med jobb och tjänster på det sättet, så att... Finns det några fördelar eller nackdelar med att ha autism? Fördelarna är väl att jag kan bli väldigt bra inom vissa områden, att jag faktiskt orkar liksom lägga ner tid på det för att jag liksom tycker det är intressant. Och nackdelen är väl kanske att man har liksom fått träna upp vissa grejer liksom, som ögonkontakt eller sociala situationer helt enkelt. Jag lever ju med mig själv 24 timmar om dygnet, så jag vet inte riktigt om det finns några fördelar eller nackdelar. För jag ser allt ur mina ögon. Kan autism gå över, eller är det en diagnos för livet? Jag skulle påstå att det är en diagnos för livet, men att man kan förbättra sig inom områden som man har svårigheter i. Önskar du att du inte hade autism? Nej, alltså jag bryr mig helt enkelt inte om det. Alltså, jag är den jag är, och liksom, det är ju i princip som att jag skulle önska att jag inte skulle vara jag. Så att jag säger absolut nej på den frågan. Jag bryr mig inte. Alltså, nu har jag den, så nu kör jag liksom. Skulle jag inte ha den skulle jag köra också. Var det jobbigt i skolan? Ja, det var jättejobbigt i skolan. Jag tror att om jag hade kanske blivit diagnostiserad lite tidigare än vid 17 års ålder så hade jag klarat skolan mycket bättre. Jag hade jobbigt i exempelvis då matematik, men det är ju inga liksom andra skolsituationer som jag liksom tyckt jobbiga som så. Skaffa kompisar på egen hand. Det var jättesvårt för mig faktiskt. Hur bemöter man någon med autism? Bör man undvika ögonkontakt? Ser man liksom att den här personen som då har autism tycker det är jobbigt med ögonkontakt, då kan man ju undvika det. Men liksom, det är inget generellt sätt man ska bemöta en person med autism. Bemöt personen som den väl är liksom. Jag håller jättemycket med det. Det är person till person. Vad tror ni att den frågan kommer ifrån? Att man är lite försiktig och vill veta så att man vet i framtiden. Som kanske någon rullstolsbunden eller liksom vad det nu kan vara, liksom, att man liksom vill gärna veta hur ska jag bemöta mig. Det är liksom eftersom man vet att något är annorlunda liksom. Jag tycker det är en bra fråga, men jag tycker att man inte bör bemöta en person med diagnosen på något annat sätt helt enkelt. Yes! Gud vad stelt hela benet.